Att jordens resurser inte kommer räcka för evigt, det förstår vi allihopa. Men alla kan ju göra någonting. Och det jag tänkte göra idag är att snacka med lite Södertäljebor. Tjena kompis! Du, jag håller på att kolla här med återvinning och prylar. Glas, det är ju för övrigt ett fantastiskt material. Men om en sån här glasflaska skulle hamna ute i naturen och inte på återvinningsstationen, hur lång tid tror ni att det tar för den att brytas ner? Jag har ingen aning. Kan den överhuvudtaget bryta ner? Det här är bara en vild gissning. 1000 år. Ja, jag tänkte så. Ja, men det är en bra gissning. 50 år, 100 år. 200 miljoner år. 200 miljoner år. En miljon år. Men det är så här, det är inte alltid som man har de här återvinningskärlen nära. Som trollkarl så har man ju lite alternativa sätt såklart. Då kan man ta en glasflaska, stoppa upp den här. Och så säger man hokus pokus, så är den borta. Ta-da! Inget här, inget där. Den är borta nu. Ja, jag vet vad ni tänker, jag vet vad ni tänker. Det är helt sjukt. Jo, titta, ingenting där, ingenting där. Kolla, bang! Och så ja, kommer den tillbaka. Jag gör det en gång till. Jag gör. Den går in där. Pang, den är borta. Ingenting där, ingenting där. Ni är inte superimponerade. Vet ni vad? Det är inte jag heller. Det är faktiskt. Det var inte det som jag skulle göra. Det var inte det som var själva grejen. Även aluminium är så här material som man kan återvinna hur många gånger som helst. Eller så gör man som jag. Ifall man har en ihopknycklad burk på detta sätt så kan man ta den. Och man gnuggar lite och så gör man så här. Ser ni att långsamt så växer den liksom tillbaka till vanlig form. Och blåser man lite kan man till och med få vätskan. Att bli full igen. Frågor på det? Ha det bra! Hej! Återvängning! Men vad är flaskan? Det är ju... Ja, kan man... Flarran, Tobbe! Flarran! Jag har hittat en rökare. Handen på hjärtat då, kompis. Vad gör ni med fimparna? Jag vill någonstans. Ja, ibland gör det. Där? Bra! Det finns ett alternativ. Man kan göra så här. Om jag får låna den här. Ja, men jag kan bara ta den så här. Ja. Så att det blir liksom riktigt så här glöd där. Så stoppar jag ner den där så ser jag att ja, men det är som att det börjar ryka till och med lite. Nu får man liksom, man får trycka ner den ordentligt så där. Så. Där. Då försvinner den liksom. Så ser jag att skarfen är helt oskadd. Men herregud! Då försvinner den liksom. Helt och hållet. Vart är den någonstans? Jag fattar inte. Ligger den här typ? Men snälla! Okay, wow. Tack så jättemycket. Tack själv. Du har inte kastat den på marken. Nej. Varför skrattar ni? Är det inte mitt huvud? Han är ju magiker, gossen. Prova det nästa gång. Absolut. Hej då. Vad är det?